Vi ska bli världens största rockband. Pompeii Nights! Pompeii Nights, I was thinking, who the fuck is that? It could be like a musical. Pompeii Nights, it gives me the idea of like an orgy in Rome. Pompeii Nights? Skönt att bara gnugga i folk som hyllar något. Jag lyckas med ändå. Pompeii Nights, it's no twisted system. I think it's perfect for a reality show. Ska inte få sämre mottagning än det här. Hey, you should stop because your band sucks. And you guys look like dicks. That's heavy metal, you can't teach it. Hur många olika partners har haft sista halvåret? Du kommer gilla det. Det är tveksamt. You will get wet. Rockstjärnor, premiär lördag 13 oktober, exklusivt i TV4 Play.